Välkomna tillbaka. Mitt kök Sverigeresan pågår ju som bäst just nu. Igår så var Johan Macéus och Tommy Myllymäki begravda i kräftor och hönökakor nere på Hönö. Och nu undrar man ju lite grann vart de är idag någonstans. Ni är fortfarande kvar på västkusten, va, Johan? Vi är fortfarande kvar på västkusten, men nu har vi flyttat oss in från skärgården. Vi är i Mölndals kommun precis utanför Göteborg och på Gunnebo slott, det här härliga anläggningen, och det ska vi prata mer om nu. Och vi ska också laga mat den här morgonen. Det blir sej och sav i mitt kök Sverigeresan. Ja, men här står vi ju rätt fint, måste man ju säga. Jens, är lite uppklädd idag, eller? Ja, det är ju sista veckan, så det gäller att tagga till lite. Och så har man ju slutspelskägg också, då får man försöka överrösta Kaja med kavajen. Exakt. Pia Solefors från Gunnebo, vilken fantastisk, vilken plats. Ja, och vilken morgon vi har. Ja. Fantastiskt. Ja, dimman låg lite över, precis när man åkte över bron hit. Och solen är på plats. Ja, och solen är på plats. Den stora härliga strålkastaren. Vi ska prata om den här fantastiska platsen. Vi ska dricka sav. Ja, vi har ju rest runt nu i Sverige, och från Jämtland där vi var för 2 veckor sedan så tog vi med oss en liten överraskning i form av mousserande björksavsvin, som är en väldigt konstig och härlig specialitet uppe från Frösön. Den görs precis som en champagne, och den passar väldigt bra till rökt mat, och det kommer att bli frågan om idag lite grann. Ja, och vad blir det då? Säg, jag vet att du var inne på liksom auktionen igår här i Göteborg. Ja, absolut. Så vi ropar in lite säg till restaurangen, och sen har vi då med oss den här idag på morgonen. Den kommer bara skiva i skivor. Sen kommer vi grillröka den på de här cederplankorna. Lägga upp den, lite salt på, sen lägger man den rakt mot glöden, och så kommer den liksom börja ryka underifrån, locket på. Så blir den både bakad och rökt samtidigt. Och till det fantastiska grönsaker från trädgården. Pia, men ni är ju rätt bortskämda med god mat här, har man ju förstått, eller hur? Stämmer. Och vi står precis nu i köksträdgården som är bakom oss, som serverar för våra köksmästare och våra kockar. Det vi serverar i lunchen. Här börjar historien redan på i slutet av 1700-talet, så det finns ju verkligen aner. Men vad var det? Det var en sommarvilla man skulle uppföra här från början. Det stämmer. Det var en väldigt rik köpman, John Hall, som slutet på 1700-talet, 1786, köpte Gunnebo som en sommarvilla. Mm. Det var alltså ett sommarresidens, ett sommarparadis för familjen Hall. Och det dröjde upp till 18 år innan man faktiskt kunde bosätta sig här, därför att man anlitade arkitekt Karlberg. Och det är det som är det fantastiska med platsen, att han har ritat allt. Ja, för det är så verkligen, det är inte så här storslaget, utan det är så här kompakt och jättevackert liksom. Det är verkligen, det är inte så här pompöst, utan det är... Nej, och förhoppningsvis tycker man att det hänger ihop då, det som vi, både vad gäller slottet och våra byggnader här och trädgårdarna. Mm. Ja, det är en fantastisk plats, men då var det en sommarvilla, det var det. Men sen så blev det lite familjens uppgång och fall där. Så kan man säga, ja. Från att ha en rik far och en duktig köpman och affärsman, så dog John Hall 1802. Och sen blev det faktiskt en ganska tragisk fortsättning på den historien. Därför att sonen då, John Hall den yngre, tog över, och det blev ju då ett förfall. Han hade inte riktigt de egenskaperna som sin far, utan var mer konstnärligt lagd, och ganska snabbt så sattes det Hallska huset i Göteborg i konkurs, och hela förmögenheten gick upp rök. Vi såg massa interiöra bilder där inifrån själva byggnaden. Det är väldigt vackert där inne. Ja, och man kan också se att arkitekt Karlberg har gjort varje rum ganska unikt, och varje del, parkettgolvet till exempel, skiljer sig från varje rum, och det är olika mönster. Så det är otroligt genomtänkt. Mm. Men det här gick sen en massa privata ägor hit och dit, men sen blev det kommunens då, ja, i mitten på 1900-talet. Ja, precis. 1956 så köpte Mölndals stad platsen, och det är vi väldigt glada för. Jag tror också att Mölndalsborna är det idag. Mm. För därefter så blev det ett återskapande av platsen som den såg ut i slutet av 1700-talet. Och men det är det vi jobbar med nu. Är det ett slott eller är det ett sommarställe då? Vad är det? För Jens har ju klätt upp sig så väldigt fint här. är det liksom... Tycker jag att du har gjort rätt i. Det är ju egentligen en sommarvilla, ett sommarresident. Men det heter ju Gunnebo slott och trädgårdar. Så Mölndals stad har köpt det som Gunnebo slott. Så då blir det slott. Tycker jag. Men här är det ju verkligen, ni försöker bevara det som en gång varit. Det är stort fokus och ganska många utmaningar, vad jag förstår. Ett orangeri som ni jobbar på att få till nu. Absolut. Och det har ju hänt väldigt mycket här de senaste 12-14 åren sedan vi blev ett bolag. Och byggnader har återskapats, som man ser här runt om oss. Och det som återstår, som du nämner, är orangeriet. Och så är det teater, vet jag också. För det ska vi prata om lite senare. Ja. Det är sommarhappening här, för det är verkligen hela året här. Absolut, och vi har öppet hela året precis. Och sommarteatern är för 11:e året i år, har varit en succé. Ja. Vi ska prata med Claes Malmberg och Ulla Skog lite senare. Men om man bara tittar
titta på de här bilderna. Kolla här. Så här vackert är det ju nu på sommaren där uppe. Men om förhoppningsvis några månader så blir det någonting sånt här. Lite höstigt. Och så på vintern. Så det är en fantastisk plats. Det är lika vackert året runt, kan jag försäkra. Ja, ja, det är verkligen en fantastisk plats. Tack snälla för att vi får vara här den här morgonen och få lite del av historien. Och Jens och Tommy lagar på. Vi ska prata mer med köksmästaren här och prata om trädgården om en liten stund. Det blir väl om en timme drygt här i Mitt Kök Sverige-resan från Gunnebo slott i Göteborg.